Jag undrar hur open chains är som då. Måste vara mer flex då på något sätt. Vi tjänar mycket tid av att gå här till höger. Ett, jag tänker också två... det. Jaha. Jaha. Ah! Vem är det som börjar räkna ner och inte hoppar? Ja, jag. Nu tjänade vi genast tid här. Bra. Det är bra att vi har lärt oss den där. Oj. Jag tror man kan hoppa här till höger direkt. Ja. Liksom runt hörnet. Ja. Det borde gå. Ett. Nej, Andres. Ja, men nej, jaha. Okej. Okay. Det var ju lättare. Oj, oj. Här är trädet. Okej. Okay. Hur gör vi här nu då? Spring fort som fan. Okej? Okay. Ett. Men, alltså rätt fram? Ja. Ska vi inte hoppa? Jo, vi ska hoppa också. Ett, ja. Två, tre. Oh, nej! Vad fan? Jag trodde vi skulle fortsätta springa och ni stannade bara. Ska vi fortsätta? Ja, vi måste. Okej, okay, vi fortsätter. Jag stannade. Ja, jag stannade också.